någonting själva. Alltså, men får du pengar av din pappa? Man får ett tillskott, visst. Absolut. Som man talar inte om pengar direkt så. Så du jobbar alltså inte? Du får det här månatliga eller lite sporadiska tillskottet. Men hur är det då? Ta pappas pengar aldrig slut, Peder. Vad händer om din pappa blir bankrutt? Vad ska du göra då? Ja, då får man väl... Det tillskottet, vad kommer det ifrån då? Jag tror bara man får tills man får väl ge, man får ge och ta lite där. Man då får man väl se till men då får man om det är alltså det är som man lever på pappas pengar, alltså det är inte så, utan man får ett tillskott om man har gjort någonting bra. Om man har gjort, presterat någonting som är jaha, som en slags belöning då. Kan man säga. Ja. Vad brukar du bli belönad för? Vad skulle du ha gjort för att få 10 000, vad ska du gjort då? För att göra pappa stolt? Nej, men om man har gjort någonting bra, man har pluggat eller man har... Men du är för gammal. Man är aldrig för gammal för att lära nej, sig. Nej, det är man inte. Det där sa du något bra, Peter. Hur gammal är du, Peter? Som min morfar brukar säga, 30 år. Nej, men du förstår det. Eller? Som min morfar brukar säga, det är att man är aldrig för gammal för att lära sig någonting på sig. Det finns ju vetenskap, man kan ju lära sig någonting nytt varje dag om man vill.